hjälp snälla, snälla. Gego, vad är det som händer? Din mobbare som mobbar mig här, hjälp. Håll tyst din unge, du är så dålig. Jag är världens bästa Fortnite-spelare. Men du, vad håller du på med? Du slår buxen har vi talat på en femåring. Din 40-åriga gubbe, jag bryr mig inte. Okej, vi säger så här. Utmana mig en 1v1 och vinner jag så slutar du hålla på mot Gregor. Haha, du är korkad. Jag har aldrig förlorat en 1v1. Okej, då kör vi 1v1. Hej, din gubbe, vad gör du? Jag laggar. Ja, ah, okej okay då. Sluta mobba, men bara om ni subscribar på Kevall. Subscribe, subscribe.